Hej och välkomna till Ntd Nyheter. Jag heter Cecilia Samuelsson. Här är våra rubriker. Utskott i Representanthuset undersöker hur man kan förhindra att icke-medborgare röstar. Demokraterna splittrade om Bidens gränsåtgärder. Federal vapenrättegång pågår mot president Bidens son. Kina hamstrar olja och guld samtidigt som läget är spänt med Taiwan. Befolkningskollaps, födelsetalen sjunker globalt. Hur förhindras icke-medborgare från att rösta i federala val? Kongressen undersökte den 16 maj hur man kan återställa amerikanernas förtroende för valprocessen. Detta sker då det kommit fram information om oegentligheter angående röstlängderna. Här är mer från utfrågningen. Since President Biden took office, over 7 million illegal immigrants have crossed the southern border. We must ensure our elections are secure. Kongressledamot Brian Style är ordförande för Representanthusets administrationsutskott. Han inledde utfrågningen den 16 maj med att fråga ut ett vittne om de röstningslådor som används i hela USA. Something could happen to those ballots. It could be stuffed with ballots. Ballots could be stolen. I mean, so if Washington D.C. Board of Elections, if this is how they're operating their ballot box collection, less than 1 mile from where we sit right here, it gives me great pause that there's not any clerical errors occurring as to when they have non-citizens on the voter rolls in Washington D.C. Flera vittnen och lagstiftare vid utfrågningen sa att det faktum att icke-medborgare lagligen kan rösta i vissa lokala val orsakar stora problem. Det beror på att samma röstlängder som används för lokala val ofta används för federala val, så icke-medborgare hamnar också på dessa röstlängder. För att få rösta i DC till exempel behöver icke-medborgare bara bo där i minst 30 dagar. If any of the 7 million migrants move to DC by this October, they can vote in the upcoming election. Should federal law require these jurisdictions to have 2 separate lists and 2 separate ballots to ensure that this type of situation does not happen? Yes, they should. Utfrågningen sker bara några dagar efter att över 100 icke-medborgare hittades i Ohios statliga röstlängder. Ohios statssekreterare säger att vissa av registreringarna kan vara resultatet av ett ärligt misstag, till exempel på grund av språkbarriärer. Ministern tillade också att det är viktigt att ta bort dessa personer från listorna innan de röstar olagligt, vilket kan leda till ett brott. Ett vittne vid dagens utfrågning sa något liknande när han talade om farorna med felaktiga röstlängder. Ignoring this problem ignores the harmful impacts to both our elections but also to the aliens who are caught in the system breakdown. Because they have registered to vote, often at the behest of third parties or bureaucrats, these well-meaning green card holders face deportation. Många demokrater vid utfrågningen fokuserade på den tidigare presidenten Trump. De säger att han äventyrade valprocessen genom hans försök att upphäva valet 2020. Demokraterna är splittrade i sitt stöd för president Bidens nya exekutiva order om invandring. De mest progressiva demokraterna kritiserar nu presidenten. Men hur exakt skulle den exekutiva ordern egentligen fungera? Doing nothing is not an option. We have to act. President Biden tillkännagav den 4 juni verkställande åtgärder för att hantera invandringskrisen. Flera medlemmar av den progressiva gruppen tycker att hans åtgärder är för strikta, till exempel kongressledamoten Pramila Jayapal som sa detta. I am profoundly disappointed in this executive order. It is a step in the wrong direction. På onsdagen kom några demokrater till Bidens försvar. Senator John Fetterman svarade direkt på Jayapals kommentarer. Well, of course, she's entitled to her own opinion, but it does also seems that some of the harshest words for the president in this situation seems to be more coming from very safe and blue, very kinds of places. And I never thought it was unreasonable for any Democrat to want to make our border more secure. Den demokratiska representanten Jared Moskowitz antyder att några av hans kollegor kanske visar tecken på hyckleri när det gäller invandring.
By the way, I didn't hear a lot from Democrats when we were trying to pass the bipartisan bill from the Senate. Most Democrats were behind passing that. But now that Biden's doing it alone, they're critical. Look, I think what the president doing is the right thing to do. Den verkställande åtgärden fungerar genom att inte tillåta några asylansökningar mellan inresehamnarna. Invandringsmyndigheterna bör nu avvisa illegala invandrare eftersom det dagliga genomsnittet av de människor de möter är över 2500. Senast det dagliga genomsnittet låg under 2500 var i januari 2021, samma månad som Biden tillträdde sin tjänst. Det finns dock vissa undantag från den regeln, till exempel för ensamkommande barn, och ett annat stort undantag är om migranter säger att de riskerar förföljelse och tortyr i sitt hemland. Då är de fortfarande berättigade till asyl, men i så fall måste tjänstemännen genomföra en särskild intervju, vilket tar mer tid, som Andrew Arthur från Center for Immigration Studies säger till Ntd. There are just over 1,000 asylum officers to conduct those interviews. They take about 2 hours to do, and an asylum officer can do about 2 to 3 a day. So the agency just doesn't have the bandwidth, and so consequently, DHS is probably going to continue to release migrants into the United States even after this rule takes effect. Dessutom, när den tidigare presidenten Trump försökte genomföra något liknande, slog domstolarna ner på det. Arthur säger att han tror att samma sak kan komma att hända här. En jury har svurits in i Hunter Bidens federala vapenrättegång som inleddes den 4 juni. Juryn består av 7 män och 5 kvinnor. Rättegången pågår i den federala domstolen i Wilmington, Delaware. President Bidens son står inför 3 anklagelser för att ha ljugit på ett federalt formulär för att köpa en revolver och ammunition. Och för att ha haft pistolen medan han var beroende av crack-kokain 2018. Åklagarna kommer att använda utdrag ur hans memoarer och textmeddelande vid tiden för vapenköpet som tyder på att han använde crack-kokain. Försvaret kommer att försöka hävda att han inte var drogberoende just då, eftersom han strax innan hade avslutat ett rehabiliteringsprogram. USAs justitieminister Merrick Garland utsåg en särskild åklagare i fallet så att den federala regeringen framstår som mer distanserad. Om han fälls på samtliga åtalspunkter riskerar han ett maximistraff på 25 års fängelse och 750 000 US-dollar i böter. Han har förklarat sig oskyldig till alla anklagelser. Detta sker ungefär ett år efter att hans uppgörelse i fallet gick i stöpet. I rättssalen fick han stöd av sin styvmamma, presidentfrun Jill Biden, och sin styvsyster Ashley Biden och sin fru. I en separat rättegång i Los Angeles står Hunter Biden även åtalad för skatteflykt, då han ska ha lurat staten på 1,4 miljoner dollar, och detta mål kommer att tas upp senare i år. Han har förklarat sig icke skyldig. Hunter Biden är det första barnet till en sittande president som ställs inför rätta, och publiciteten kring rättegången kan komma att påverka president Bidens försök att bli omvald. Trumps fällande dom utlöser enligt uppgift en donationshysteri och kraschar kampanjsajten. Här kommer mer om detta och reaktionerna från lagstiftare och andra på domen. Joining me now to discuss former President Trump's verdict is Bart Marcois, former presidential campaign policy advisor, former Energy Department official for international affairs, and former U.S. diplomat. Bart, thank you so much for joining us. Great to see you again. Now, to begin, following the guilty verdict, former President Trump's campaign said it raised over $50 million within 24 hours. And reports say Trump and the RNC combined raised over $141 million in May. What do you make of this latest cash influx? Oh, and it's even greater than that. As of today, it's over $200 million, Tiffany. And the other thing is, most of that money is coming in $20 to $50 donations. It tells you that there are tens of millions of people in America who are looking at this verdict and they're saying, oh my gosh, if they could do it to him, what would they do to me? And how do you think the verdict will impact independent and moderate voters who maybe haven't made up their minds about this election yet? Do you think they'll be more or less likely to support Trump after all of this? I've spoken with many independent voters in the last couple of days, and most of them were pretty hardcore against Donald Trump,
until this trial started. The other trials didn't really catch their attention the way this one did. But this one caught their attention, and they said, what is he actually accused of? What is it that they're trying him for? I don't understand how they can do this. And they are saying, you know what? I still don't like the man, but I'm voting for him because there's something rotten about all of this. Over and over, that's what I'm hearing from independents. I still don't like him, but I'm voting for him because this is just wrong. And looking at polls, a Reuters Ipsos poll shows that Trump and Biden are neck and neck. Now, if the election were held today, that same poll found that among independent registered voters, 25% said Trump's conviction made them less likely to support him, compared to 18% who said they were more likely, and 56% who said the conviction would have no impact on their decision. Now, how do you see this changing the Trump and Biden campaign strategies leading up to November? Well, I'm not sure what Trump is going to do. I saw a Biden spokesman come out today and say, we are going to put an end forever to the threat of a Trump presidency, kind of giving away the game, what it's really all about. What I hope to see Trump do is go back to his same campaign speech. Were you better off during the 4 years when I was president, or have you been better off during the 3 years that Joe Biden has been in the White House? And if he does that and continues to simply talk about his plans for the future and what he will do and what he did before, I think that point by point, piece by piece, he chips off every single truly uncommitted voter, truly independent voter. People are looking at the trial and they're saying, what is happening to the American justice system? It suddenly appears that no longer is the standard beyond a reasonable doubt or a preponderance of the evidence, but now the standard for guilt or innocence is, what party are you a member of? Now, switching gears a bit, the jury was seated today in Hunter Biden's federal gun trial. Now, do you see that trial impacting President Biden's campaign? No, I don't think so. I don't think it will. I don't think anything bad will happen to Hunter Biden. He's being tried in Delaware in the most friendly possible environment he can be in, by a very friendly prosecutor, in front of friendly judges, and before a friendly jury. Even though he's, obviously manifestly guilty of the crimes of which he's accused, I'm sure that he'll get off with probation and a slap on the wrist. The only people who generally go to prison for lying on a federal gun form are people who already have felony convictions against them for other things. He doesn't. And he's the son of the president, and it's in Delaware, it's in his home state. It's not going to have much impact. And Bart, looking at the bigger picture here, the international community is watching the U.S. elections closely. How do you think these recent trials affect America's image on the world stage? Oh, it's shocking what it's doing to us. The Russians and the Chinese and the North Koreans and the Iranians are just congratulating themselves, patting themselves on the back for how lucky they are to have something like this going on and to have their greatest foe be attacked this way and hobbled this way. The people in Western Europe and Eastern and Central Europe who are NATO and EU members, the people in Asia and throughout the world who depend on the United States for their protection are very concerned. They're very worried. They see the Democrats saying things, accusing people of being fascists, but they see the Democrats doing the things that the fascists did. They're doing the things that Hitler did. They're doing the things that the communists did, that Mao Zedong did in China, that Stalin did in Russia, show trials of their political enemies. And it frightens our friends and it gives aid and comfort to our enemies.
Quite concerning indeed. Bart Marcois, former presidential campaign policy advisor and former U.S. diplomat. Thank you so much for joining us. Thanks, Tiffany. Kinas försvarsdepartement gick till angrepp mot USAs tidigare president Donald Trump den 30 maj. Kinas talesman använde ett ovanligt aggressivt språk för att vara ett officiellt uttalande. Detta kom efter att Washington Post citerat en icke namngiven källa som sa att Trump hade föreslagit att bomba Peking om Kina invaderar Taiwan. I Washington Posts rapport som publicerades den 28 maj sägs att liksom andra kandidater gillar den republikanska toppkandidaten att ge löften till sina donatorer. Och Trumps specialitet är hans utrikespolitik plus andra ämnen som inflation och invandring. Utan att ange när och var säger rapporten att Trump föreslagit att, citat, han skulle ha bombat Moskva och Peking om Ryssland invaderade Ukraina och om Kina invaderade Taiwan. Trump-kampanjen kommenterade inte detta. För 2 veckor sedan varnade den tidigare presidenten Donald Trump för att alliansen mellan Kina och Ryssland skulle kunna hota Taiwans säkerhet. Detta följer på ett gemensamt uttalande från Peking och Moskva som offentliggjordes under Putins besök i Kina nyligen. Enligt uttalandet stöder Moskva alla åtgärder från Peking för att ta kontroll över Taiwan och Peking stöder också Moskvas territoriella anspråk. De ökar guldreserverna, hamstrar olja och inleder massiva övningar. Serien av åtgärder från Kina skapar frågor, däribland den största. Förbereder Peking en invasion av Taiwan? 3 dagar efter att Taiwans nya president svors in avslutade Kina en massiv övning som omringade ön i förra veckan. USAs befälhavare för Indo-Pacifiska regionen sa i onsdags att de kinesiska övningarna såg ut som en repetition inför en invasion. Han tillade att USAs styrkor övervakade de kinesiska övningarna och att få kunskap om dem kommer att hjälpa USA att förbereda sig för framtiden. Det kinesiska kommunistpartiet anser att Taiwan är en del av dess territorium, trots att kommunistpartiet aldrig har styrt över Taiwan. Enligt en kinesisk militärexpert var de senaste övningarna ett sätt att skära av Taiwans förbindelser med omvärlden. Experten beskrev Taiwan som en isolerad ö. Han noterade att dess ekonomi är beroende av export och att Taiwan får sin energiförsörjning genom import. Han påpekade att om Kina skulle skära av öns handelsvägar skulle Taiwans ekonomi kunna kollapsa. Dessutom inspekterade Kinas ledare Xi Jinping ett militärt medicinskt universitet i Kina i förra månaden. Xi uppmanade studenter och militär personal att, citat, fokusera på slagfältet. 3 månader in på 2024 hade Kinas centralbank titeln som världens ledande köpare av guld. Landet har stärkt sina guldreserver i över 1 år. Under 2023 tillförde Kina över 200 ton guld till sina reserver, vilket är den största ökningen sedan 1977. Mitt under en långvarig ekonomisk nedgång kämpar många kineser med anställningstryggheten och riskerar till och med långtidsarbetslöshet. Inte bara företagsanställda utan även jordbrukare berättar om sina erfarenheter av Kinas ekonomiska svårigheter. Chang arbetar på en fabrik i staden Shenzhen i södra Kina. Staden ligger nära Hongkong och är en särskild ekonomisk zon. Nu verkar den tappa styrka på grund av de ekonomiska problemen i landet. För att skydda hans identitet har vi bara använt hans efternamn. Factories are becoming fewer and fewer. It's common to see factories closing down and large factories relocating. The economy is definitely not doing well. There are more people being laid off and it's hard to find permanent jobs. En annan invånare i Shenzhen känner igen sig i Changs problem. Han berättade att det blir allt svårare för studenter att hitta arbete. For companies that aren't state-owned, doing business has become extremely difficult.
There's widespread closure of stores and many spaces available for rent. Even the state media now basically echo this sentiment. Let's tighten our belts and just survive. Every industry is severely struggling. I juni förra året avbröt Peking rapporteringen av ungdomsarbetslösheten när den översteg 20% och återupptog den i januari i år. Värt att notera är att Kina är känt för att underrapportera ogynnsamma uppgifter för att skydda sitt rykte. Kina-ekonomen Frank Xie tror att den verkliga siffran kan vara mycket högre och kan överstiga 40%. På grund av det tvivlar Kinas ekonomer. Tillbaka till den ekonomiska situationen i hela landet. En invånare från norra inre Mongoliet sa att människors liv där har blivit svårt. Now, there's almost no one left in the village. They've all gone out to work. But it's hard to find work, the job market is tough, and the unemployment rate is too high. Some people are begging, shouting on the streets because they have no money. Vi kommer hålla er uppdaterade om Kinas ekonomi i takt med att situationen utvecklas. Kinas elbilstillverkare är laddade för en tävling med Tesla, men även de äldre europeiska biltillverkarna. Hur planerar då de kinesiska biltillverkarna att slå dem? De kinesiska elbilstillverkarna BYD, Chery, Great Wall Motor planerar att lansera mer än 20 produkter under de kommande 5 åren i Europa. Detta enligt mer än ett dussin intervjuer med Reuters. Enligt källorna har de kinesiska elbilstillverkarna studerat den europeiska bilindustrin i flera år. Företagen använder sig redan av en rad olika taktiker för att komma in på marknaden. Detta inkluderar sponsring av högprofilerade sportevenemang, utbyggnad av återförsäljarnätverk och förstärkning av service- och reparationsverksamheter. Den 4 juni var det 35 år sedan det brutala förtrycket av prodemokratiska studenter på Himmelska fridens torg i Peking. I Washington DC hölls en vaka den 3 juni till minne av den tragiska dagen. Victims of Communism Memorial Foundation höll på måndagen en ljusvaka och minnesceremoni till minne av 35-årsdagen av massakern på Himmelska fridens torg 1989. Deltagarna samlades tillsammans med särskilda gästtalare på platsen för minnesmärket för kommunismens offer med dess återskapade staty av demokratins gudinna. Kinesiska studenter reste den ursprungliga statyn på Himmelska fridens torg 1989 under protesterna mot den kommunistiska regimen i Peking. Francis Hui från Committee for Freedom in Hong Kong Foundation säger att när vi låter KKPs grymheter passera så uppmuntrar vi dem till att fortsätta. We haven't imposed any sanctions on Hong Kong officials since 2021, but the situation is declining. It's the freedom is eroding, the autonomy it's going on the downslide, and we're not taking actions or taking enough actions to show that we're determined to hold them accountable, which makes it looks like we are now friends with China. Hui säger att insatserna inte kunde vara högre. 35 years ago we let it go, and then Uyghur genocide, we're not holding them accountable yet. Hong Kong, we're letting it slide. So what's next? Taiwan and the world. And I think the world needs to wake up to this truth. Piero Tozzi från Congressional Executive Committee on China säger att KKP strävar efter global dominans och att USA står i vägen. We need to defend human rights in China. We need to defend the rights of the people in Taiwan to stand up to this tyranny. But ultimately, we have to stand up for ourselves as well. Tozzi säger att KKP-regimen inte går att lita på. Yet there are still those that haven't learned the lessons. There's still businesses that want to do business with China. There's still universities that seek money from China. And one has to ask, to what end? Newsweek-kolumnisten Gordon Chang säger att den osäkra regimen i Peking är orolig för den inspirerande inverkan som amerikanska värderingar och styrelseskick kan ha på det kinesiska folket. So we have to understand the essential nature of the Communist Party. It is evil and it is an existential threat to us because it believes it must destroy our government and our way of life. Chang säger att USA har allt att förlora om landet inte agerar. We're a far stronger country than China, but we can lose the United States because we are being attacked and we're not defending ourselves. Ett sjudande missnöje bland allmänheten ledde 1988 till demonstrationer i Kina. Över 1 miljon människor strömmade in i centrala Peking.
De uttryckte sin ilska över korruption, ekonomisk vanskötsel, nepotism och dåliga karriärmöjligheter för studenter. Efter veckor av protester på torget krossade trupper uppbackade av stridsvagnar demonstrationerna, vilket föranledde ett globalt fördömande. Bilden av en ensam demonstrant som står framför en rad stridsvagnar har blivit en av 1900-talets starkaste symboler. Människorättsgrupper och vittnen uppskattar dödssiffran till upp till flera tusen. Massakern på Himmelska fridens torg är fortfarande ett av de mest censurerade ämnena i Kina, tillsammans med andra heta frågor som förföljelsen av falungong. De globala födelsetalen sjunker. Det förutspås nu att om 15 år kommer 3/4 av världens länder inte att ha tillräckligt med barn för att upprätthålla befolkningsstorleken. Ntd gör en analys av datan. Födelsetalen sjunker över hela världen. Befolkningen skulle förbli stabil om varje kvinna i genomsnitt fick 2 eller fler barn. Barnen skulle då statistiskt sett ersätta befolkningen. Detta kallas ersättningsgraden. USAs ersättningsgrad ligger för närvarande på 1,6, EU på 1,46. I många asiatiska länder är den antingen under eller något högre än 1. Lägst har Sydkorea med 0,72. The economic consequences are quite frankly going to be devastating. The population is going to be cut almost in half. Steve Mosher är ordförande för Population Research Institute. Han säger att dessa länder bokstavligen dör för att par inte skaffar barn. Kinas siffra närmar sig 1, delvis på grund av landets ettbarnspolitik, vilken pågick i 35 år och till och med innebar tvångsaborter. Mosher tror att Kina snart kan komma att ha tvångsgraviditeter. The Chinese Communist Party has already ordered young members of the Chinese Communist Party to marry and have 3 children. But I think those exhortations, that encouragement to have 3 children, will be imposed on the population as a whole in the years to come. And it may become coercive. Lösningen anser Mosher vara att regeringen bör låta yngre par som ska ha barn slippa betala skatter, till exempel inkomst- och löneskatter. Han menar att det är bättre att lägga pengarna på att ta hand om nästa generation. Tack för att ni har tittat och på återseende.